bunch of flowers. A flower pot. Come on! Hur går det ens? Hur går det? Tillbaka, är du säkert tillbaka? Tjejen som du tycker om. They say, if you want to tell a story right, you gotta start at the beginning.
popcorn, popcorn, popcorn. Ja, det får vi göra. Mer av badminton. Men du, kom ihåg.